sitter ute där. Tjena kompis! Är du sugen på att komma upp nu? Va? Den är ju fin ju! Den är skitfin, det är nog rekord. Det är rekord, ja, men det var ju... Det var rätt snygg. Det var snygg som fan. Han bakom är inte så snygg, men det är framför killen där, han är jävligt snygg. Kolla in omgivningen här. Klottret i bakgrunden. Mm-hmm. Ja. Vi är kompisar. Ja, han får bita Jörgen. Nej. Ska vi ta och kloka låten? Actionfilm. Nej, satte han i ögat också. Blir han blind? Ja. Äta han? Äta. Va? Om vi kastar i henne igen. Ja. Men det är kanske en hona. Ja? Det är kanske en hona. Jag tar den här bakom. Det var min fulen jävel. Trevlig kamp. Vem vann? Hello.